Lektion 1. På biblioteket. Ursäkta mig. Vet du var fiktionsavsnittet är? Ja, det är på andra våningen. Följ mig, jag ska visa dig. Tack, jag uppskattar det. Är det långt härifrån? Nej, det är bara en kort promenad härifrån. Följ denna gång och ta trappan upp. Förstod det. Jag letar efter en mystisk roman. Vet du var jag kan hitta dessa? Visst, mysterieromanerna finns i brott- och thrilleravsnittet. Det är precis bredvid romanerna. Jättebra. Jag tycker om att läsa mysterieromaner. De håller mig engagerad. Det är underbart. Du hittar ett brett utbud av mysterieromaner där. Låt mig veta om du behöver några rekommendationer. Tack, jag kanske tar upp det erbjudandet. Förresten, var kan jag hitta referensböckerna? Referensböckerna ligger på samma våning, bara några hyllor från fiktionsavsnittet. De är organiserade efter ämne. Perfekt. Jag kan behöva lite referensmaterial för ett forskningsprojekt. Inga problem. Om du behöver hjälp med att hitta specifika böcker, fråga gärna bibliotekarien. De är mycket kunniga. Tack för din vägledning. Jag är sugen på att utforska biblioteket nu. Du är välkommen. Njut av din tid på biblioteket. Lycklig läsning! Jag ska. Tack igen för din hjälp. Ha en bra dag. Lektion 2. Stadsprotester. Har du hört talas om de senaste protesterna i vår stad? Ja, jag har följt nyheterna. Det verkar som om många människor uttrycker sin oro. Definitivt. Vad protesterar de mot? De protesterar mot den föreslagna byggandet av en ny motorväg som skulle förstöra en lokal park. Det är förståeligt. Parken är ett viktigt grönområde för samhället. Absolut. Många uppskattar det som en plats för rekreation och avkoppling. Jag håller med. Det är tråkigt att se grönområden ersättas av betong och asfalt. Exakt. Demonstranterna förespråkar alternativa lösningar som skulle bevara parken. Jag hoppas att myndigheterna lyssnar på deras oro och överväger alternativa planer. Jag också. Det är viktigt att samhällets röst hörs och beaktas. Har protesterna hittills varit fredliga? För det mesta, ja. Majoriteten av demonstranterna har varit fredliga och respektfulla. Det är bra att höra. Det är viktigt att uttrycka åsikter fredligt och konstruktivt. Absolut. Fredliga protester har större chans att åstadkomma positiv förändring. Har det förekommit några diskussioner eller förhandlingar mellan demonstranterna och myndigheterna? Ja, det har varit några samtal för att hitta en kompromiss som tillfredsställer båda sidor. Det är ett steg i rätt riktning. Dialog är avgörande för att lösa konflikter. Definitivt.
Det är viktigt att hitta en gemensam grund och arbeta mot ett ömsesidigt fördelaktigt resultat. Jag hoppas att de kan hitta en lösning som bevarar parken samtidigt som de tillgodoser stadens transportbehov. Låt oss hoppas det. Det är viktigt att hitta en balans mellan utveckling och miljöskydd. Jag kunde inte hålla med mer. Vår stads framtid ska bygga på hållbara och inkluderande principer. Absolut. Det är upp till oss alla att bidra till en bättre och mer harmonisk gemenskap. Väl sagt. Låt oss hålla oss informerade om protesternas framsteg och stödja positiv förändring. Lektion 3. Livsmedelshoppning. Hej, är du redo för matinköp idag? Visst, jag måste fylla på mitt skafferi. Vad behöver du köpa? Jag behöver lite färsk frukt och grönsaker. Jag har längtat efter en sallad. Det låter hälsosamt. Jag lägger till det på vår inköpslista. Något annat? Jag behöver också lite kycklingbröst och fullkornsbröd till smörgåsar. Noterade. Vi kan hämta dem från kött- och bagerisektionerna. Hur är det med mejeriprodukter? Ja, jag behöver lite mjölk och yoghurt. Kanske lite ost också. Bra. Vi svänger förbi mejerigången för dessa föremål. Har du några specifika preferenser? Bara vanlig mjölk och vanlig yoghurt. När det gäller ost går jag med cheddar. Förstod det. Vanlig yoghurt och cheddarost är det. Några snacks eller drycker på din lista? Ja, jag skulle vilja få lite popcorn och mousserande vatten som en godbit. Popcorn och mousserande vatten. Kolla. Jag ska se till att vi tar tag i dem också. Något annat? Jag tror att det täcker det för nu. Vänta. Jag glömde nästan. Vi behöver lite diskmedel också. Inga problem. Vi går till hushållsförbrukningsgången för det. Finns det ett specifikt märke du föredrar? Alla märken kommer att göra det, så länge det får jobbet gjort. Vi kan välja ett kostnadseffektivt alternativ. Låter bra. Kostnadseffektiv och effektiv vid rengöring. Jag ska hålla utkik efter ett lämpligt alternativ. Tack, Anna. Jag uppskattar din hjälp med inköpslistan. Du är välkommen, John. Det är alltid trevligt att ha sällskap när man handlar mat. Dessutom kan vi hjälpa varandra att komma ihåg allt. Absolut. Det gör hela upplevelsen roligare och effektivare. Definitivt. Låt oss göra oss redo och gå till mataffären. Redo att gå? Redo när du är. Låt oss gå och erövra dessa shoppinggångar. Lektion 4. Utforska historien. Kan inte vänta med att fördjupa mig i historien. Vi borde definitivt planera en resa. Jag håller med. Historien är fascinerande. Någon speciell plats du har i åtanke? Jag har alltid velat besöka dem. De gamla ruinerna och arkitekturen är otrolig. Rom låter fantastiskt.
Colosseum och Forum Romanum är måste se-attraktioner. Absolut. Och låt oss inte glömma Vatikanstaten och Peterskyrkan. Ja. Vatikanen är rik på konst och historia. Det är en unik upplevelse. Jag är glad att se Sixtinska kapellet och Michelangelos berömda takfresker. Det är säkert en höjdpunkt. Vi bör också utforska andra historiska städer i Europa. Definitivt. Aten, Grekland, är en annan stad med en rik historisk bakgrund. Akropolis och Parthenon är ikoniska landmärken. Det skulle vara otroligt att se dem på nära håll. Håller med. Och i Egypten kunde vi utforska de gamla underverken som pyramiderna i Giza. Pyramiderna är ett underverk av ingenjörskonst. Det skulle vara som att gå tillbaka i tiden. Exakt. Historien kommer till liv när du står framför dessa gamla strukturer. Vi bör planera vår resplan noggrant för att få ut det mesta av vår historiska resa. Absolut. Vi kan undersöka och prioritera de platser vi vill besöka i varje stad. Och låt oss inte glömma att prova det lokala köket och fördjupa oss i kulturen också. Det är en bra poäng. Att uppleva de lokala smakerna och traditionerna kommer att göra resan ännu mer minnesvärd. Det låter som om vi har ett spännande äventyr framför oss. Jag kan inte vänta med att utforska historien med dig. Likaså, Anna. Det kommer att bli en oförglömlig resa genom tiden. Låt oss börja planera och få det att hända. Historien väntar. Verkligen. Anna, låt oss dyka in i det förflutna och skapa varaktiga minnen. Lektion 5. Hembaserat arbete. Flexibilitet och möjligheter till tillväxt. Det är vad jag gillar med hembaserat arbete. Jag håller med. Att arbeta hemifrån ger många fördelar. Vad tycker du mest om? Jag uppskattar flexibiliteten att ställa in mitt eget schema och arbeta i en bekväm miljö. Det är fantastiskt att inte behöva pendla varje dag. Jag sparar tid och energi på det sättet. Absolut. Dessutom tycker jag att jag kan fokusera bättre utan distraktioner från ett hektiskt kontor. Det är sant. Att arbeta hemifrån gör att jag kan vara mer produktiv och effektiv. Och med modern teknik är samarbete med kollegor fortfarande möjligt, även på avstånd. Ja, videomöten och kommunikationsverktyg gör det enkelt att hålla kontakten med teamet. Exakt. Det är fantastiskt hur tekniken har gjort fjärrarbete så tillgängligt och bekvämt. Jag uppskattar också möjligheterna till tillväxt i en hembaserad karriär. Håller med. Det finns gott om onlinekurser och resurser för att utveckla nya färdigheter. Och utan geografiska begränsningar kan vi arbeta med kunder eller företag från hela världen. Det öppnar upp en värld av möjligheter och utökar vårt professionella nätverk. Det är spännande att tänka på potentialen för personlig och karriärtillväxt i en hembaserad installation. Definitivt.
Vi har flexibiliteten att följa våra passioner och skapa vår egen väg. Och med disciplin och självmotivation kan vi uppnå stora saker från bekvämligheten av våra hem. Det handlar om att hitta rätt balans och ta vara på de möjligheter som kommer vår väg. Absolut. Hembaserat arbete erbjuder en unik och givande upplevelse för dem som omfamnar det. Låt oss fortsätta att omfamna flexibiliteten och möjligheterna som följer med att arbeta hemifrån. Håller med. Här är tillväxt, produktivitet och glädjen med hembaserat arbete. Skål för det, Anna! Må vi trivas i våra hembaserade karriärer och njuta av resan. Lektion 6. Prova något nytt. Finns det någon preferens för kvällens middag? Jag är öppen för vad som helst. Låt oss se vad du är på humör för. Jag känner för att prova något nytt. Vad sägs om thailändsk mat? Det låter äventyrligt. Jag har aldrig ätit thailändsk mat förut, men jag är villig att prova. Jättebra. Det thailändska köket är känt för sina djärva smaker och aromatiska kryddor. Jag är glad att utforska de olika smakerna och se vilka rätter de har att erbjuda. Låt oss börja med några aptitretare som vårrullar och kyckling satay. Vårrullar och kyckling satay är det. Jag är nyfiken på att smaka på doppsåserna också. Till huvudrätten kan vi ha pad thai, en populär thailändsk nudelrätt. Pad thai låter utsökt. Jag har hört att det är en smakrik kombination av nudlar, grönsaker och protein. Ja, det är vanligtvis anpassningsbart med kyckling, räkor eller tofu. Vi kan välja vår preferens. Jag är öppen för alla proteinalternativ. Överraska mig. Okej, låter som en plan. Och för att komplettera måltiden kan vi ta ett uppfriskande thailändskt aiste. Jag har hört att thailändskt aiste är ett måste. Jag ser fram emot den unika smaken. Det är en söt och krämig dryck med en antydan av kryddad smak. Du kommer att njuta av det. Jag är glad att du föreslog att prova något nytt. Det är ett bra sätt att utöka våra kulinariska upplevelser. Absolut. Att utforska olika kök introducerar oss till nya smaker och kulturer. Och vem vet, vi kanske upptäcker en ny favoriträtt ikväll. Det är den spännande delen. Att prova nya saker håller livet intressant och öppnar nya möjligheter. Jag kunde inte hålla mig mer. Låt oss omfamna äventyret och njuta av vår thailändska middag ikväll. Låt oss göra det, John. Här är nya smaker, nya upplevelser och glädjen av kulinarisk utforskning. Skål för det, Anna! Låt oss dyka in i världen av thailändsk mat och njuta av varje bit. Lektion 7. Reseförberedelser. Ja, just här. Och glöm inte våra tryckta boardingkort. De är viktiga för vår resa. Jag har dem i min väska. Allt är klart för vårt reseäventyr. Det är alltid viktigt att dubbelkolla våra resedokument innan du åker till flygplatsen. Absolut.
Vi vill inte stöta på några oväntade problem vid incheckningen. Och att få våra boardingkort tryckta sparar oss tid och gör processen smidigare. Dessutom är det en bra idé att ha digitala kopior på våra telefoner, för säkerhets skull. Det är en smart backup-plan. Teknik kan ibland vara oförutsägbar. Håller med. Låt oss nu se till att vi har alla nödvändiga resebehov med oss. Pass, kolla. Plånbok, kolla. Telefon och laddare, kolla. Glöm inte våra reseadaptrar. Vi behöver dem för att ladda våra enheter utomlands. Bra fångst. Jag lägger till dem i påsen direkt. Och låt oss inte glömma att packa lite snacks för resan. Ni vet hur hungriga vi blir. Absolut. Det är bättre att vara beredd, särskilt om vi har en lång paus. På tal om mellanlandningar, låt oss kontrollera flygschemat och bekräfta avgångsporten. Rätt. Det är alltid en bra idé att hålla sig uppdaterad, eftersom förändringar kan hända. Och vi bör också bekanta oss med flygplatslayouten för att undvika att gå vilse. Bra tänkande. Att navigera på flygplatsen blir mycket lättare om vi redan vet hur vi går runt. Slutligen, låt oss kolla vädret på vår destination. Vi måste packa i enlighet därmed. Det är sant. Vi vill inte bli överraskade av oväntade väderförhållanden. Allt verkar vara i ordning. Jag är exalterad inför vårt kommande äventyr. Låt oss få ut det mesta av det och njuta av varje ögonblick. Våra reseförberedelser är färdiga. Verkligen. Här är smidiga resor, spännande upptäckter och underbara minnen. Lektion 8. Anpassningsstrategier. Bör vi anpassa våra strategier? Absolut. Det är en växande marknad och vi måste ligga steget före. Jag håller med. När marknaden utvecklas måste vi vara flexibla och anpassa vårt tillvägagångssätt därefter. Låt oss börja med att analysera de nuvarande trenderna och konsumentpreferenser. Det är en bra utgångspunkt. Att förstå vad kunderna vill ha är avgörande för framgång. Vi bör också hålla ett öga på våra konkurrenter och se hur de anpassar sig. Att lära av våra konkurrenters strategier kan ge oss värdefulla insikter och idéer. Och låt oss inte glömma vikten av att samla kundfeedback. Kundfeedback är som en kompass som leder oss mot förbättring och innovation. Med det föränderliga landskapet kan vi behöva utforska nya marknadsföringskanaler. Det är sant. Vi bör vara öppna för att experimentera med olika plattformar och tillvägagångssätt. Och när vi anpassar våra strategier, låt oss komma ihåg kärnvärdena och styrkorna i vårt varumärke. Absolut. Vår varumärkesidentitet bör förbli konsekvent även när vi utvecklas. Innovation bör vara en drivkraft bakom våra anpassningar. Vi måste ligga steget före kurvan.
Innovation håller oss relevanta och gör det möjligt för oss att möta våra kunders ständigt föränderliga behov. Det är också viktigt att regelbundet utvärdera effektiviteten i våra anpassade strategier. Vi bör övervaka resultaten och göra justeringar efter behov för att optimera våra ansträngningar. Att anpassa våra strategier är inte bara en engångssak. Det är en pågående process. Kontinuerlig anpassning säkerställer att vi förblir konkurrenskraftiga och tar tillvara nya möjligheter. Låt oss omfamna denna utmaning och se den som en möjlighet till tillväxt och framgång. Tillsammans kan vi navigera i det föränderliga landskapet och trivas på den växande marknaden. Absolut. Anna. Här är anpassningsförmåga, innovation och att uppnå våra mål. Lektion 9. Förhandla pris. Kan vi komma överens om priset? Det är lite högt. Kan vi förhandla? Jag förstår din oro. Låt oss se om vi kan hitta en ömsesidigt fördelaktig lösning. Finns det någon flexibilitet i priset? Jag tror att det är högre än marknadsgenomsnittet. Jag ser var du kommer ifrån. Låt mig kolla om det finns utrymme för anpassning. Tack. Jag uppskattar din vilja att utforska möjligheten. Efter att ha granskat siffrorna kan jag erbjuda en liten rabatt. Skulle det fungera för dig? Det låter som ett steg i rätt riktning. Kan vi diskutera den specifika rabatten? Jag kan sänka priset med 10%, vilket jag anser är en rättvis kompromiss. Även om det är bättre hoppades jag på en större rabatt. Finns det någon chans att vi kan gå längre? Jag förstår ditt perspektiv, men jag har vissa begränsningar också. Finns det något annat vi kan förhandla om förutom priset? Ytterligare tjänster eller funktioner, kanske? Det är en bra poäng. Låt oss undersöka om det finns några ytterligare mervärdeerbjudanden som vi kan inkludera. Jag uppskattar din vilja att hitta alternativ. Det visar ett engagemang för kundnöjdhet. Som en gest av välvilja kan jag inkludera en gratis tjänst som skulle förbättra det övergripande paketet. Det är ett generöst erbjudande. Det tillför definitivt värde till affären. Kan vi slutföra detaljerna? Absolut. Låt oss granska de reviderade villkoren och se till att de uppfyller båda våra förväntningar. Jag är glad att vi kunde hitta en mellanväg. Det är viktigt att nå en överenskommelse som gynnar båda parter. Jag kunde inte hålla med mer. Det handlar om att hitta en win-win-situation. Tack för din flexibilitet och vilja att förhandla. Det har gjort skillnad. Likaså, John. Jag uppskattar din öppna kommunikation och samarbete. Med detta avtal på plats är jag övertygad om att vi kan gå vidare och bygga ett framgångsrikt partnerskap. Håller med. Välkommen till ett fruktbart samarbete och uppnåendet av våra gemensamma mål. Skål för det, Anna. Låt oss göra detta partnerskap till en stor framgång. Lektion 10. Backpackningsäventyr. Om dig, Anna. Har du någonsin backpackning?
Jag också, John. Jag åkte nyligen på ett backpackning-äventyr i Sydostasien. Det låter fantastiskt. Vilka länder besökte du? Jag utforskade Thailand, Kambodja och Vietnam. Varje plats hade sin egen unika charm. Har du haft några minnesvärda upplevelser under din resa? Absolut. Ett av mina favoritminnen var att vandra genom Thailands frodiga djungler. Det måste ha varit ett äventyr. Har du stött på något djurliv? Ja, jag såg en mängd fascinerande vilda djur, inklusive apor som svängde genom träden. Hur hanterade du ditt boende under backpackningresan? Jag bodde på billiga vandrarhem och pensionat. Det var ett bra sätt att träffa andra resenärer. Har du haft några utmaningar när du backpackar? Det fanns några utmaningar, som språkbarriärer och navigering i okända städer. Hur övervann du dessa utmaningar? Jag lärde mig några grundläggande fraser på det lokala språket, och jag litade på kartor och hjälpsamma lokalbefolkningen för navigering. Har du provat några lokala rätter under din resa? Ja, jag ägnade mig åt utsökt gatumat och provade olika rätter som pad thai och banh mi. Det låter förtjusande. Var det några kulturella höjdpunkter som stod ut för dig? Att besöka de gamla templen i Angkor Wat i Kambodja var en verkligt imponerande upplevelse. Har du några tips till andra backpackers? Packa lätt, håll dig öppen och var villig att omfamna nya upplevelser och träffa nya människor. Jag kommer att ha dessa tips i åtanke för mitt eget backpackning-äventyr. Tack, Anna. Du är välkommen, John. Jag är säker på att du kommer att ha en otrolig tid. Njut av din backpackingresa. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på mitt eget äventyr. Tack för att du delar med dig av dina erfarenheter, Anna. Lektion 11. Italienskt matäventyr. Jag är en stor beundrare av italiensk mat. Vi borde prova det någon gång. Det låter läckert. Italiensk mat är känd för sina rika smaker och variation. Absolut. Har du någonsin provat äkta italiensk pizza? Ja, jag hade nöjet att njuta av en aptitretande margherita-pizza i Rom. Jag har hört att pasta är en stapelvara i det italienska köket. Några favoritpastarätter? Carbonara är en av mina favoriter. Den krämiga såsen med krispig bacon är helt enkelt oemotståndlig. Jag är en stor beundrare av lasagne. Lagren av pasta, kött och ost gör det så tröstande. Håller med. Lasagne är en klassisk maträtt som aldrig besviker. Vad sägs om italienska desserter? Har du provat tiramisu? Ja, tiramisu är ett måste. Kombinationen av kaffe, mascarpone och choklad är himmelsk. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Vi borde hitta en bra italiensk restaurang snart. Jag känner till en fantastisk italiensk trattoria i centrum.
De serverar autentiska rätter med mysig atmosfär. Det låter perfekt. Vi planerar en middag där någon gång i veckan. Bra idé. Vi kan njuta av en mängd olika italienska delikatesser och ha en minnesvärd kväll. Ska vi bjuda in några vänner att följa med oss? Absolut. Ju mer, desto bättre. Det blir en rolig sammankomst fylld med god mat och skratt. Jag kommer att nå ut till våra vänner och sätta ett datum för vårt italienska matäventyr. Underbart! Jag kan inte vänta med att njuta av Italiens smaker med gott sällskap. Det kommer att bli en fantastisk kulinarisk upplevelse. Tack så mycket för att du föreslog det, Anna. Lektion 12. Enkel rengöring med non-stick-brickor. Har du någonsin använt brickor med non-stick-interiörer? De gör rengöringen enklare. Ja, jag har. Non-stick-brickor är en spelväxlare när det gäller matlagning och rengöring. Jag tycker att maten inte fastnar på ytan, vilket sparar mycket tid på att skrubba. Absolut. Det betyder också att mindre olja eller smör behövs för matlagning, vilket gör det till ett hälsosammare alternativ. Det är en bra poäng. Dessutom är non-stick-brickor vanligtvis diskmaskinsäkra, vilket ger bekvämlighet. Exakt. Det tar bort besväret med handtvätt och gör städningen till en lek. Jag uppskattar hur non-stick-beläggningen möjliggör jämn värmefördelning under bakning. Ja, det hjälper till att uppnå perfekt kokta och jämnt brunade rätter varje gång. Jag har märkt att non-stick-brickor är mångsidiga och kan användas för olika recept. Definitivt. Från rostning av grönsaker till bakning av kakor är de ett mångsidigt köksverktyg. Har du några tips för att bibehålla non-stick-ytan för att förlänga dess livslängd? Det är viktigt att undvika att använda metallredskap som kan repa beläggningen. Silikon eller träverktyg fungerar bäst. Bra att veta. Jag ska se till att använda rätt redskap för att hålla non-stick-ytan intakt. Ett annat tips är att undvika att använda slipande rengöringssvampar eller hårda kemikalier som kan skada beläggningen. Jag håller mig till mild skrubbning och mild diskmedel för att hålla brickorna i toppskick. Det är vägen att gå. Med rätt skötsel kan non-stick-brickor hålla länge. Jag är övertygad. Jag kommer att investera i några non-stick-brickor för att göra matlagning och rengöring mycket enklare. Du kommer inte ångra dig, John. De blir dina bästa kökskamrater för problemfria måltider. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Jag är glad att uppgradera min matlagningsupplevelse. Ett nöje, John. Njut av dina matlagningsäventyr med non-stick-brickor. Lycklig matlagning. Tack, Anna. Här är enkel matlagning och stressfri rengöring. Skål! Lektion 13. Hemlagad glassbehov. Det låter fantastiskt. Jag har längtat efter lite hemlagad glass på sistone. Hemlagad glass är en godbit som ingen annan. Vilka smaker är du på humör för?
Jag gillar klassiska smaker som choklad och vanilj. Vad sägs om dig? Jag älskar att experimentera med olika smaker. På senare tid har jag njutit av saltad karamell och jordgubbe. De låter läckra. Har du någonsin gjort glass hemma? Ja, jag har. Det är en rolig och givande process. Du får anpassa smakerna efter eget tycke. Jag har alltid velat försöka göra min egen. Några tips för en nybörjare som jag. Börja med ett enkelt basrecept och lägg sedan till önskade smaker eller mix-ins. Var inte rädd för att bli kreativ. Det är bra råd. Vilken utrustning behöver jag för att göra hemlagad glass? Du behöver en glassmaskin, men om du inte har en finns det recept utan tjurn också tillgängliga. Jag ska titta på att få en glassmaskin. Det verkar som en värdefull investering. Definitivt. Det öppnar upp en värld av frista dessertmöjligheter i ditt eget kök. Har du några favorit hemlagade glassrecept du kan dela? En av mina favoriter är en mint chipglass. Den färska mintsmaken är så uppfriskande. Det låter fantastiskt. Jag måste ge det ett försök. Har du några andra smakrekommendationer? Om du gillar fruktiga smaker bör du prova att göra en uppfriskande citronsorbet eller en krämig mangoglass. De låter förtjusande. Jag kan inte vänta med att experimentera med olika smaker och skapa min egen glass. Det är ett underbart sätt att tillfredsställa dina begär och imponera på dina vänner och familj med hemlagade godsaker. Absolut. Tack för att du inspirerade mig, Anna. Jag är glad att ge mig ut på min hemlagade glassresa. Du är välkommen, John. Njut av processen och njut av de söta belöningarna. Lycklig glasstillverkning. Tack, Anna. Jag ska se till att dela några av mina skapelser med dig. Låt oss njuta av lite hemlagad glass snart. Lektion 14. Välja en klockstil. Jag köpte nyligen en ny klocka. Vilken stil letar du efter? Jag funderar också på att skaffa en klocka. Jag dras till klassisk och elegant design. Det är ett bra val. En tidlös och sofistikerad klocka kan komplettera alla kläder. Jag håller med. Jag älskar klockor med läderremmar och minimalistiska urtavlor. De utstrålar en känsla av diskret elegans. Läderremmar ger en touch av förfining. Har du tänkt på remmens färg? Jag lutar mig mot ett brunt eller svart läderband. De är mångsidiga och passar bra med olika kläder. Bra val. Ett annat alternativ att överväga är ett metallarmband. Det ger ett mer polerat och modernt utseende. Metallarmband har ett snyggt utseende. De kan vara ett utmärkt val för ett snyggare tillfälle. Absolut. Det är viktigt att välja en klockstil som matchar din personliga smak och livsstil. Funktionalitet är också viktigt för mig. Jag föredrar klockor med en tydlig och lättläst urtavla.
Det är ett praktiskt övervägande. Det är viktigt att ha en klocka som är både snygg och funktionell. Jag kunde inte hålla mig mer. Jag letar också efter klockor med vattenbeständighet, eftersom det ger hållbarhet och mångsidighet. Vattenbeständighet är definitivt en värdefull funktion, särskilt om du leder en aktiv livsstil. Exakt. Det är lugnande att veta att din klocka tål oavsiktliga stänk eller kort nedsänkning i vatten. Har du utforskat några specifika klockmärken eller modeller som fångar ditt öga? Jag har undersökt några märken kända för sin tidlösa design, som Rolex och Omega. Det är välrenommerade varumärken med en lång historia av hantverk. De erbjuder vackra klockor med exceptionell kvalitet. Jag överväger också några billigare alternativ från märken som Seiko och Citizen. De erbjuder stort värde för priset. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Det finns utmärkta klockor tillgängliga till olika prispunkter för att passa allas budget. Verkligen. Det handlar om att hitta en klocka som kombinerar stil, funktionalitet och överkomliga priser. Bra sagt, Anna. Jag är säker på att du hittar den perfekta klockan som speglar din personliga stil. Tack, John. Jag är glad att ge mig ut på denna klockshoppingresa och hitta min perfekta klocka. Lycka till, Anna. Jag hoppas att du upptäcker en klocka som ger dig glädje och ger en touch av elegans till din vardag. Lektion 15. Fyll i formulär och begära ID-kopior. Vänligen fyll i dessa formulär. Kan jag få ditt ID-kort för att göra en kopia? Säker. Låt mig fylla i formulären först. Behöver du någon specifik information? Formulären kräver ditt fullständiga namn, adress, kontaktnummer och e-postadress. Okej, jag kommer att ge alla nödvändiga detaljer. Här är mitt ID-kort för kopian. Tack. Jag ska göra en kopia av ditt ID-kort direkt. Ta dig tid. Låt mig veta om du behöver ytterligare dokument eller information. Jag uppskattar ditt samarbete. Kopian av ditt ID-kort kommer att lagras säkert för journalföringsändamål. Det är bra att veta. Det är viktigt att upprätthålla sekretessen och säkerheten för personlig information. Absolut. Vi tar integritet och dataskydd på allvar. Din information kommer att hanteras med försiktighet. Jag är glad att höra det. Det är tröstande att veta att min personliga information är i säkra händer. När jag har gjort kopian skickar jag tillbaka ditt ID-kort till dig. Finns det något annat du behöver hjälp med? Inte just nu. Tack för att du hjälpte mig med blanketterna och kopian av mitt ID-kort. Du är välkommen, Anna. Om du har några frågor i framtiden, känn dig fri att nå ut. Jag uppskattar ditt erbjudande. Jag kommer säkert att kontakta dig om jag behöver ytterligare hjälp. Bra. Ha en underbar dag, Anna. Lektion 16. Balanserad måltidsplanering. Intag. Ja,
Jag försöker balansera mina måltider med en mängd olika näringsämnen. Det är jättebra, John. En balanserad kost är viktig för att upprätthålla god hälsa. Absolut. Jag strävar efter att inkludera en blandning av kolhydrater, proteiner och hälsosamma fetter i mina måltider. Det är också viktigt att införliva frukt och grönsaker för vitaminer, mineraler och fiber. Jag kunde inte hålla med mer. Jag försöker ha ett färgstarkt sortiment av frukt och grönsaker på min tallrik. Variation är nyckeln. Olika frukter och grönsaker erbjuder en rad näringsämnen och smaker. Jag ser också till att inkludera magra proteinkällor som kyckling, fisk och baljväxter. Magra proteiner är viktiga för muskelutveckling och reparation. Inkluderar du fullkorn i dina måltider? Ja, jag väljer fullkorn som brunt ris och fullkornsbröd för tillsatt fiber och näringsämnen. Det är ett smart val. Fullkorn är mer näringsrika än raffinerade korn. Jag är också uppmärksam på portionsstorlekar för att säkerställa att jag inte äter för mycket. Portionskontroll är viktigt för att upprätthålla en hälsosam vikt och förhindra överkonsumtion. Jag tycker att det är bra att lyssna på min kropps hunger och fullhet för att undvika överätande. Det är ett medvetet tillvägagångssätt. Att äta långsamt och njuta av varje bit kan också hjälpa till med portionskontroll. Jag försöker begränsa mitt intag av tillsatta sockerarter och bearbetade livsmedel också. Det är en bra strategi. Tillsatta sockerarter och bearbetade livsmedel kan bidra till olika hälsoproblem. Istället tillfredsställer jag min söta tand med naturliga sockerarter från frukt eller njuter av en liten godbit med måtta. Moderering är nyckeln när det gäller avlat. Det handlar om att hitta en balans som fungerar för dig. Absolut. Jag tror på att ge näring åt min kropp medan jag fortfarande njuter av maten jag älskar. Det är ett hälsosamt tänkesätt. Det är viktigt att ha en positiv relation till maten. Exakt. Genom att fokusera på balans och måttlighet kan jag upprätthålla en hälsosam och trevlig matrutin. Bra sagt, John. Fortsätt med det goda arbetet. Och här är din fortsatta framgång med att upprätthålla en balanserad kost. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt stöd. Låt oss uppmuntra varandra på våra resor till bättre hälsa. Lektion 17. Utforska vegetarianism. Det är bra att veta. Jag har en vän som är vegetarian. Vegetarism kan vara ett hälsosamt och etiskt val. Hur länge har din vän varit vegetarian? Han har följt en vegetarisk kost i ungefär 3 år nu. Han säger att han mår bra. Det är underbart att höra. Det finns många fördelar med att anta en vegetarisk livsstil. Ja, han nämnde att han känner sig mer energisk och har märkt förbättringar i matsmältningen. Att skära ut kött kan leda till ett högre intag av växtbaserade livsmedel, som är rika på vitaminer och mineraler. Absolut. Frukt, grönsaker, baljväxter och fullkorn ger ett brett utbud av viktiga näringsämnen. Jag har hört att vegetariska dieter också kan vara fördelaktiga för viktkontroll och minska risken för vissa sjukdomar.
Ja, det stämmer. Växtbaserade dieter tenderar att vara lägre i mättat fett och kolesterol, vilket kan vara fördelaktigt för hjärthälsan. Det är intressant att se hur kostval kan ha en betydande inverkan på vårt allmänna välbefinnande. Verkligen. Det är viktigt att respektera och stödja våra vänners kostval, oavsett om de är vegetarianer, veganer eller har andra preferenser. Absolut. Alla har rätt att välja den diet som överensstämmer med deras värderingar och passar deras näringsbehov. Jag håller med. Det är viktigt att ha öppensinnade samtal om olika kostval och lära av varandra. Definitivt. Genom att förstå olika perspektiv kan vi bredda vår kunskap och fatta välgrundade beslut. Det är ett bra tillvägagångssätt, Anna. Det är alltid värdefullt att ha olika perspektiv och erfarenheter. Tack, John. Jag tror att omfamning av mångfald sträcker sig bortom bara kostval. Du har helt rätt, Anna. Mångfald berikar våra liv och hjälper oss att växa som individer. Låt oss fortsätta att stödja och lära av varandra när vi navigerar i livets komplexitet. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Tillsammans kan vi skapa en mer inkluderande och förståelig värld. Bra sagt, John. Låt oss fira våra skillnader och främja en miljö av acceptans och respekt. Jag är glad att vi delar samma värderingar, Anna. Här är att omfamna mångfald och främja vänlighet i alla aspekter av livet. Lektion 18. Boutique shopping. Det finns en butik i centrum som erbjuder ett brett urval av unika kläder. Det låter spännande, John. Jag älskar att upptäcka nya butiker med distinkta modeartiklar. Denna butik specialiserar sig på handgjorda bitar från lokala designers. De har ett rykte för kvalitet och stil. Jag uppskattar att stödja lokala företag. Det är underbart att ha tillgång till unika modeplagg. Absolut. Det är uppfriskande att gå bort från massproducerade kläder och omfamna individualitet. Jag håller helt med. Varje person har en unik stil, och boutique shopping gör att vi kan uttrycka oss autentiskt. Dessutom ger butiken en mer personlig shoppingupplevelse jämfört med större butiker. Det är en stor fördel. Personlig uppmärksamhet och hjälp kan göra shoppingupplevelsen roligare. Butikens personal är känd för sin expertis inom styling och att hjälpa kunder att hitta de perfekta kläderna. Det är fantastiskt. Det är alltid bra att ha kunniga proffs som guidar oss när vi utforskar nya modalternativ. Definitivt. Att prova på olika stilar och experimentera med vårt utseende kan vara en rolig och kreativ process. Det är som att upptäcka vår egen modeidentitet och hitta bitar som får oss att känna oss trygga och bekväma. Och med butikens unika urval kan vi hitta bitar som inte vanligtvis finns någon annanstans. Den exklusiviteten ger en känsla av lockelse till kläderna vi väljer. Det är som att ha vår egen signaturstil. Exakt.
Det är tillfredsställande att bära något som speglar vår individualitet och sticker ut från mängden. Jag är glad att besöka butiken och se vad de har att erbjuda. Jag är säker på att jag hittar något speciellt. Jag är säker på att du kommer att göra det, Anna. Låt oss planera en dag för att åka till centrum och utforska butiken tillsammans. Det låter som en underbar idé, John. Det blir ett roligt äventyr på jakt efter unika modefynd. Jag är glad att du är redo för det, Anna. Det är alltid roligare att dela dessa erfarenheter med en vän. Absolut, John. Att shoppa och utforska nya modetrender är ännu roligare när vi gör det tillsammans. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Låt oss göra det till en minnesvärd shoppingresa och omfamna våra individuella stilar. Jag ser fram emot det, John. Här är det dags att upptäcka nya modepärlor och uttrycka våra unika modeidentiteter. Skål för det, Anna. Låt oss ge oss ut på vårt boutiqueäventyr och njuta av processen att kurera våra egna fashionabla utseende. Lektion 19. Läckra nybakat bröd. Den nybakade är utsökt. Okej, jag tar en limpa av det. Det låter frestande, John. Nybakat bröd är alltid en god bit. Absolut, Anna. Aromen och smaken är oslagbar. Har de olika sorters bröd på bageriet? Ja, de erbjuder en mängd olika alternativ. Från baguetter till surdeg och allt däremellan. Jag är en älskare av surdegsbröd. Den har en unik smak och konsistens. Jag håller med, Anna. Den syrliga smaken och den sega skorpan gör det till ett populärt val. Vilka andra typer av bröd har de? De har också fullkorn, multigrain och rågbröd, för att nämna några. Jag tycker om att prova olika typer av bröd. Det ger variation till mina måltider. Det är fantastiskt att utforska nya smaker, Anna. Bröd kan förbättra smaken av smörgåsar och pålägg. Absolut, John. Ett gott bröd kan höja en enkel måltid. Har du provat något specialbröd som focaccia eller ciabatta? Ja, jag har. Focaccia är utsökt med sin olivolja och örtpålägg. Ciabatta är perfekt för smörgåsar. Jag är glad att du har upplevt det, Anna. De är båda underbara val. Har de något sött bröd eller bakverk på bageriet? Ja, de erbjuder söta godisar som kanelrullar, croissanter och brioche. Åh, jag kan aldrig motstå en varm och smörig croissant. Croissanter är verkligen ett klassiskt val, Anna. De är lätta och fläckiga. Jag kan föreställa mig bageriet fyllt med doften av nybakat bröd och bakverk. Det är en underbar upplevelse, Anna. Bara doften är himmelsk. Jag kan inte vänta med att besöka bageriet och njuta av lite nybakat bröd. Det är värt ett besök, Anna. Jag är säker på att du kommer att njuta av varje bit. Tack för rekommendationen, John.
Jag uppskattar det. Du är välkommen, Anna. Låt mig veta hur du gillar brödet. Det ska jag göra, John. Jag ser fram emot att njuta av smakerna. Njut av ditt bröd, Anna. Det är de enkla nöjen som ger glädje. Verkligen. John, jag kommer att vårda varje ögonblick med en varm limpa bröd. Ta hand om dig, Anna. Lycklig brödjakt!